Ja, hörni, nu är det onsdag igen. Det känns som att onsdagar kommer bli typ en inspelningsdag för mig. I alla fall de sista veckorna som är kvar. Det har hänt väldigt mycket det här halvåret som ni har märkt. Det är därför jag också typ inte har spelat in eller kunnat spela in. För i det här livet jag lever som influencer så kan inte jag dela med mig allt som händer. Tyvärr, även om jag kanske hade velat, så går det inte av på grund av. Säg att jag säger någonting och det kan förstöra lite för min man. Och det vill inte jag ska hända. Så då känner jag att jag hellre inte säger någonting än säger en sak för mycket. Jag vet inte ens om det är talesätt eller inte. Men i alla fall. Idag så ska John presenteras för AIK. Jag tänker att jag inte säger så mycket mer än så än att det är det som kommer hända nu. Eller jag får tala för mig själv nu. Jag, efter 11 år utomlands, ska flytta hem till Sverige. Jag vet inte vad jag känner för det just nu. Eller jag är ju glad, men det har varit så fram och tillbaka så länge och varit så nära på att bli klart så länge. Så att det är inte så att det här är något nytt för mig, så jag är inte så här overexcited. Men det ska bli fett kul att komma hem, att få se John spela fotboll för AIK. Jättekul. Jag är jätteglad för hans skull och det ska bli så jävla skönt att bo nära och kära. Alltså, jag kan säga så mycket som att det var ett tag sedan vi började packa. Det är ju fortfarande, som sagt. Kommer ni ihåg att jag sa persiennerna, de brukar vi fälla ner, men här måste det alltid vara nerfällt här bakom. För att de har fortfarande inte fixat fönstret. Great. Jättebra, vad säger man på svenska? Jag vet inte ens vad man säger på spanska, eller på engelska. Dueños, dueñas, dueños. De som äger huset, de som hyr ut. Hyresvärd, så heter det. Toppen hyresvärd har det varit. Men i alla fall. Vi är uppe med att packa. Det rensas för fullt. Vi har hittat. Vänta här nu. För några månader sedan när vi började packa, säger inte mer än så, så skrev jag till en WhatsApp-grupp som vi har tillsammans med alla föräldrar i skolan och frågade om det är några som ville ha lite möbler. Först tänkte jag, fan vi säljer dem. Men typ allt vi äger är från IKEA. Alla möbler, alla, eller inte våran säng, den kommer vi faktiskt ta hem till Sverige. Men barnens säng är från IKEA. Och möblerna till, ja, alltså det är förlåt, men det ser inte bra ut här. Allt det här är ju från IKEA. Så för några månader sedan, 2 månader sedan tror jag det var, kom några hit, det vill säga föräldrar från skolan, som jobbar med en kyrka. Så de ger det till familjer som är behövande. Men sen fick jag höra från några andra föräldrar, ni vet om jag har pratat om i typ första bloggen jag släppte, sen jag började igen. De sa att kyrkan säljer det så att kyrkan tjänar pengar. Det är lite skevt. Jag vet inte hur jag ska förklara, men jag tycker att det är lite skevt. Om de får grejer från oss så tycker man att man bara ska ge bort det. Men nu är det lite skitsamma. Vi kommer ge bort alla möbler som barnen har. Vi ska spara lite leksaker. Det är därför det ser ut så här. Vi har kartonger. Men möblerna ska vi ge bort för vi har ju grejer i Sverige. Sängen ska vi ge bort. Vi har packat kläder. Kläderna som är kvar. Åh gud, vi har inte bäddat sängen. Kläderna som är kvar kommer vi få plats med typ i en resväska. Här står det redan resväskor. Ni kanske förstår då hur redo vi är på att flytta hem. Som jag sa innan så har jag bott utomlands i 11 år. Och John har bott utomlands i, vad är det, 15-16. Några har varit såhär, gud vad tråkigt, det blir som en end of an era. Och jag är lite så här: this is the beginning. Jag ska inte bli en sån som pratar sådär engelska blandat med svenska som många gör nu för tiden. Men tyvärr så har ju jag dåligt ordförråd på både svenska, engelska och på spanska. Så att ni får bara ta att jag blandar lite. Så vi är mitt uppe i packning och varför jag typ har varit hemma hela den här jävla dagen är för att jag väntar på ett paket för jag ska spela in ett samarbete som ska upp om 2 dagar. Men paketet har inte kommit än och det står bara så här på hemsidan att paketet levereras innan klockan 6 idag. Så då har jag bara varit hemma.
tränat och jobbat lite, men det är bara så här, jag sitter bara och väntar på att få det här paketet så jag hinner spela in. Sen i alla fall så ska några som jobbar i AIK, jag tror att det blir som ett litet filmteam, ska komma hit och intervjua John vid 4. Då ska jag ändå dra iväg och hämta barnen. Och sen har de paddelträning som vanligt. Men jag hoppas och jag tror att vi går ut med det här idag. Och jag är bara så här, så lättad att jag äntligen typ... Vissa saker som händer i vårat liv. Det är ju vårat liv även fast det är inte jag som är den som spelar fotboll. Så blir jag påverkad av vad John gör med sin karriär. Så vissa saker kan ju inte jag dela med mig av. Men kompisar har blivit terroriserade på sina jobb för att de vill veta vad som ska hända med John, för att det var en sån jävla blow up på Twitter. För att la jag upp någonting så har det varit typ så här: John kommer hem, det ser ut som att de är i Sverige nu, John är säkert hemma och skriver på. Och jag bara så här, alltså nej, alltså det är liksom, vi är kvar här. Folk kollade till och med upp flyg, typ... Alltså om det var en flygplats i närheten som flög privat hem till Stockholm. Alltså det har varit helt sjukt. Så att det ska äntligen bli skönt att kunna typ vara ärlig och säga vad egentligen som händer. För jag har ju sagt innan att så här, vi har haft ganska jobbiga månader. Och det är just, alltså det är svårt för mig att förklara för många av er. Överlag folk som inte är i samma situation. Det är det som är så skönt med att man har kompisar som ändå är i samma situation som en själv. Det här ovetandet är fruktansvärt jobbigt. Och det har varit så varenda halvår när fönstret har varit öppet. Ska vi stanna? Ska vi vara kvar? Ska vi stanna? Ska vi åka? Ska vi... Alltså mycket, mycket sånt. Men nu vet vi... Det är skönt för Nellys skull, speciellt för Nellys skull som har börjat skolan, som jag sa i tidigare vloggen. Även fast jag visste om vad som skulle hända. Så kan det ju alltid hända någonting sista minuten. Det är det jag menar, det kan ju hända någonting nu också. Som vi inte kan göra åt saken. I alla fall, vad långt det här blev. Nu ska jag i alla fall ta och ringa upp Emma. Hon, min tjejkompis som jag har startat ett företag med. Prata lite med henne. Om en sak vi måste göra i företaget. Så det är det jag ska göra nu. Jag hatar att vänta, jag är så uttråkad. Jag kan inte förstå att jag levde mitt liv så här förut. Innan vi skaffade barn, innan att, alltså när jag inte hade ett jobb. Att jag bara typ satt och väntade på John hela dagarna. Fy fan, inte konstigt att man mådde som en påse bajs. Så idag har jag bara känt så här, gud vad ska jag göra? Jag har typ så här, kollat på YouTube liksom. Då hade jag ju hellre haft barnen hemma om jag hade vetat att det skulle bli så här. Men... What can I do? Så, i och med att paketet vägrar dyka upp så ska jag gå ut med Sven. En liten snabbis, för sen måste jag åka och hämta, eller jag går och hämta barnen. Men jag pallar inte ha med Sven själv dit, för att jag måste gå in och hämta dem. Man får egentligen ta in hundar på skolgården, vilket är väldigt rimligt. Så jag går ut med honom nu. Vi brukar ta med honom när vi båda kan gå. Så nu ska vi ut på en liten promenad. Och här är våran lekplats som vi har lekt på i de här 4,5 åren. Det var den första parken jag kom till faktiskt. Här i Chitoria som vi har kallat det. Alltså... Det är inte sol ute, men jag tror att jag kommer bära de här solglasögonen resten av mitt liv, varje dag. De är från Hanna och Loisans kollektion med Caroline Eyewear, som jag beställde hem 3 par utav. Och nu ska jag gå och hämta barnen från skolan. Mitt paket har fortfarande inte kommit. Det lär ju komma när jag inte är hemma och ingen är hemma. Och det blir ett problem, men... Vad ska jag göra? Jag kan inte göra så mycket åt saken. Mina barn går först. Jag skämtar inte om att jag fick paketet nu, så jag får bara... Jag har lämnat sparkcyklarna. Så jag måste bara springa och lämna det. Sen måste jag skynda mig till skolan. Och grannen bara... Alltså, de lämnar alltid paket till mig. Kan ni specificera att det är till er? Jag bara, jag gör ju det. Jag skriver i våran adress. Är du dum eller? Nej, det sa jag inte. Jag är så trevlig.
Så vi får hitta en lösning till det. Tydligen kom de alltid till henne och lämna paketen. Sparkcykel där. En sparkcykel i handen. Nu känner jag mig lite dum för att hon var faktiskt väldigt gullig nu när jag är förbi. Så sa hon så här: om det är någonting så är vi alltid här, det är bara att ringa på. För att gullig, hon måste ju ha hört om inbrottet säkert. Synd att man inte visste det då. Då sa jag: hörru, vi ska faktiskt flytta härifrån. Det var otroligt. God morgon gänget. Idag är det torsdag. Det vart ingen påskrift igår. Men förhoppningsvis blir det idag. Så igår var fotografen och videofilmen här från AIK. Och tog bilder och så. Jag och barnen fick vara med. Det kändes ju som att jag och Jon skulle vara med i så här reklam. Och vi ska sälja typ AIK-tröjor. Jag måste säga, jag är väldigt snygg i den tröjan. Så här har ni AIKs största supporter. Jag har jacka på mig för att jag väntar på att svenska tar klar. Sen måste jag gå ut med honom. Sen måste jag ta mig till en behandling jag har. Och senare idag har jag ett möte. Och sen har jag paketet. Ja, paketet kom ju igår. Så jag hinner spela in idag. Det är lite stressigt men vi hinner. Jon kommer behöva hjälpa mig. Och sen ikväll tänkte vi gå på Sonic 2 med barnen. Vi har lovat det i flera veckor. Tyvärr fanns det inte på engelska. Men what can we do about that? Nothing. Så, det är dagen. Ser jag hjärtat, det känns konstigt. I'm coming home. I'm coming home. Jag älskar att jag får det här att handla om mig. Tell the world that I'm coming home. Det är klart. Woo! Han låter inte så glad. Du får ta den här, nu kommer han. Nej, det är en ting. Nej, men du måste skynda dig redan. Martin, ta slut Anna. Vi måste ju hinna gå på bio. Mason, vi måste gå på bio. Vi ska gå på bio på bred, då missar vi den. Vi ska gå på Sonic 2. På Espanol. Du skulle sätta på dig vad då? Vad skulle du sätta på dig? En sockerdej. Och? Baba. Vad har man på fötterna? Skor. Snyggt. Vad sa du att du var i skolan? Vad heter det för något? Vad var du för något? Ser det, här har vi en del också. Där är rensning, gammalt biljardbord, massa packning. Nej, nu har jag inte. What do you say? Bro? Mason, vad betyder castigao? Om man sitter i the table. Ja, du är typ som skamvrån. Ja. Men varför var du castigao då? För att jag hällde lite sådant. Men det var inte jag som hällde sådant. Men hällde vad? Vad har du hällt? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Säg. Okej. Det är helt fantastiskt att det är fint väder nu. Ja, precis när man ska gå på bio, men vi ska ha fantastiska veckor framöver. Ja, nästa vecka ska bli otroligt. 27. 27 degrees. Ja! Yes. Och det här som man barbecue party. Nelly och Mason. Nelly och Mason, en fråga. Hur känns det för er att flytta hem till Sverige då? Bra. Lite krångligt. Krångligt? Krångligt. Vadå då? För vi är mitt våra krångliga, våra kompisar. Du kommer sakna dina vänner. Dina kompisar som är i skolan. Men jag lovar att ni kommer få 1000 nya vänner. Ni kommer få massa nya vänner. Och så har ni ju redan vänner i Sverige också. Ja. Och så har ni det viktigaste av allt. Mamma och pappa. Vi är lite rädda. Varför då? För vi har aldrig gått i skolan. Ni har aldrig gått i skolan i Sverige? Nej, men jag tror att ni kommer klara det utmärkt. Ni är väldigt sociala. Ja, det där klarar ni. Vi kommer att bli modiga. Vad kommer ni vilja göra faktiskt? Vi kommer att bli modiga. Ni kommer vara modiga, ja. Men ni är ju alltid modiga. Men jag blir modig av det där som är snabbt. Ja, du är inte så modig när det kommer till karuseller. Ja, sådär karuseller som är snabba. Ja, det är inte din grej. Ja. Nej. Men den där som är pyttelite snabbt gillar jag. Ja, de som är långsamma. Nej, lite snabbt. De är ganska långsamma faktiskt, Mason. Nej, så. Mason, en till fråga då. Vem? Vilka aktiviteter vill ni börja med i Sverige då? Där har de mycket mer att välja på än här. Teater.
teater? Ja, en papillon. Alltså det är vår lilla skådespelare, är det det? Va? Ja, men Nelly, du hade passat utmärkt som en skådespelare faktiskt. Alltså de säger att mamma är lik Scarlett Johansson, så är du den nya Scarlett Johansson? Nelly är mycket vackrare. Oj. Och Mason, vad vill du göra? Vill du spela basket? Vill du gå på simning? Nej, fotboll vill jag spela. Jag tror inte du vill spela fotboll. Jo. I vilket lag vill du spela i då? PSG. PSG, men i Sverige finns inte PSG. Vill du spela som pappa? Alaves. Nej, men han spelar inte Alaves i Sverige. Vad heter det nya laget pappa har börjat i? AIK. Du börjar den. Ja, du börjar AIK. Nu börjar PSG. Men sin PSG finns inte. Du får ta först AIK och sen får AIK sälja dig till PSG. Ja, exakt. Då måste du vara riktigt bra AIK, sen så kan du bli såld till PSG. Mm-hmm. Det sjuka är att Mason är ju född här. I Vitoria. Och så finns ett lag i Bilbao som heter... Vad heter de i Bilbao? Ska han skicka det dit? Ja, det blir I alla fall. Så Mason är ju född här. Och i Atletico Bilbao så spelar de bara... Så signar de bara basker. Och Mason är ju baskisk. Säger man baskisk? Han är basko. Han är bask. Så, Mason kan spela där en vacker dag. Så att, ja, vi kanske åker tillbaka. Alla scouter nu från Bilbao som kollar. Vi kanske kommer tillbaka hit till basken ändå sen. Då kanske det är bra att man lärde sig egonon. Kaicho. Kaicho. Egonon. Vad heter det då? Kaiso. Kaiso. Egonon. Agur agur. Kan ni räkna på baskiska? Ja, räkna på baskiska en gång. Babilula Bosse Fastigadun Aratsi Amar. Ni är verkligen så duktiga. Jag kan inte mycket. Jo, ni kan faktiskt väldigt, väldigt mycket. Ni kan mycket mer än mamma också. Jag är stolt över er. Dagarna, de är orangea. Mm. Dagarna flyger förbi hörni. Idag är det redan fredag. Och i morse hade jag, eller idag vid lunch, så hade jag och Emma ett jättenice möte. Så vi ska till Polen i juni. Det ska bli spännande. Och vad tycker ni om det här då? Klär ju otroligt bra i de här färgerna. Helt sinnessjukt. Nu ska vi i alla fall hämta barnen och sen så ska vi på kalas. Så jag tänker att vi får höras mer en annan gång. Ta hand om er. Puss och kram.